Hej hej, det är svintidigt, 5:30 på morgonen. Jag tänkte ta bussen till Ludvika och sen cykla Filmarkivets bana som är 68 kilometer ungefär. Sedan cykla hem. Hemresan ska vara ungefär 7,5 mil så det blir cirka 14,5 mil cykling idag. Plus några kilometer till bussen, så häng med! Hej, nu sitter jag på en busshållplats vid Folie lasarett. Väntar här på bussen som kommer strax. Hej, har du något godsutrymme för bussen eller är det cykeln? Ja, eller kan jag... det är skolbussen här, ja. Ja. Eller kan jag ha den där på mittenplatsen om ingen annan tänker aspirera på den? Ja, det blir inte så mycket nu. Då. Nej, jag provar att ställa in den där då. Sådär, tackar. Nej, min cykel är jag vill åka med. Ja, då får vi ha den här i luften. Ja. Hej, nu är jag framme i Ludvika efter två bussar med cykeln. Det hela gick väldigt smidigt förstås och nu ska jag köra Filmarkivets bana så då knappar jag in den här i GPSen. Det är inte säkert att banan är markerad så jag har sparat ner den här. Så där. Så nu är det bara att följa de här lila sträcken så hittar jag runt. Trampa på! Sådär ja, då har jag cyklat Filmarkivsturen. Det blev 3 timmar och 6 minuter med en snittpuls på 124. Blött, skitigt, halt, stenigt. Men ändå kul, snabbt, fint. Det är väldigt omväxlande. Backarna var inte alls lika branta som jag minns dem, vilket var bra. Det var ju blött hela vägen dock, så att i skogen så glider man ju fram och tillbaka mest hela tiden. Nu ska jag väl bara knappa in Stennäset i GPSen och styra hemåt. 75 km kvar. Har fått i mig 2 klunkar sportdryck ungefär. Så jag har mycket dricka kvar, ett par powerbars i fickan också. Så att det här blir nog en toppen resa. Vi ses! Thank you.
Sådär ja, då är jag hemma igen. Trött såklart. Körde Finnmarksturen på 3.06. Men då hade jag inte kört masterstartsdelen, så 3.11 blev tiden runt hela varvet. Sen har jag cyklat hem då. Så totalt har jag nu kört 142 kilometer. På hemvägen här så var det 75 kilometer som jag höll 30 i snitt. Helt okej okay efter en, med en Finnmarkstur i benen tycker jag. Jag har druckit en halv flaska sportdryck, ätit två energikakor. Snittpuls på 127. Så ja, känns bra. Grundstark. Ska jag vila lite grann och bli pigg igen. Så man kan åka fort också. Banan. Finnmarksturens bana då. Det var ju väldigt skitig då i och med att det regnade mycket. Halt. Sladda mycket. Lerigt såklart. Inga stora lerpölar kanske, utan mest blött och skitigt. Cykeln är ju inte ren direkt. Men det är väl så det ska vara. Mountainbike. Riktigt kul bana. Mycket backar och mycket stenar. Det kommer bli tufft på söndag. Men jag gillar ju när det är tufft, så det ska bli kul. Ja, jag hoppas att ni tyckte att det här med en videoblogg eller vlogg var ett kul inslag så här i bloggen. Vi hörs framöver i bloggen eller på mina andra sociala mediekanaler. Cykla snyggt! Hej!